fan vad Jonas. Vad tycker du då? Har... Ser stabilt ut. Inga skrällar idag. Nej. Martin tar igen. Starkt, starkt. Ska du inte pausa? Va? Ingen paus. Gör vi bara. Oj. Trött. Vem ligger bakom mig? Vad fan var det? Bankis, va? Han tappade mig på gillen bort. Nej, Rogge. Du är Bankis? Ja, vid järnvägen. Jag bara studsar. Nej. Den här jävla backen. Skönt att åka ner för.